Använder du rakhyveln? Ja, sommartid. Använder du rakhyveln någonstans förutom i ansiktet? Ja. Vart då? Mage och könsorgan. Är någon speciell rakhyvel som funkar eller? Ja, jag har faktiskt killrakhyvel. Damhyvel. En manlig. Där nere, vad menar du med där nere? Ja, du vet. Man ska vara fräsch för tjejerna. Bara ansiktet faktiskt. Har ni någon gång provat en damhyvel och märkt om det är någon skillnad? Nej, faktiskt inte. Var då? Jag brukar låna min frus hyvel när jag rakar mig. Jag tycker faktiskt att det funkar lika bra. Men är det någon skillnad? Mer än färg och form? Ni använder ju inte bara rakhyvlarna i ansiktet. Ja, lite intima ställen kanske. Ja, det är så. Ja, varför gör man det? Fräscht. Fräscht. Gör alla det nu för tiden? Rakar man sig alltid under armen? Ja. Men de flesta tror jag. De flesta alltså. Men alltså, vad är skillnaden då? Jag menar, jag har ju, hår på bröst har man ju. Jag tycker det är ganska så här. Det är lite manligt att ha, men det tycker jag uppenbarligen inte ni. Det beror på nog hur hårig man är, tror jag. Ja, precis. Ja, det är så. Ja. Varför rakar man sig på bröstet? Ärligt nu, grabbar. Musklerna syns ju. Det är skönare också. Ibland kliar det också när man har hår, tycker jag. Om man rakar pungen då? Kliar det inte när det håller på att växa ut? Ja, men då rakar man ju igen när det börjar klia. Det ser allmänt fräscht ut. Nej, men jag kan ju bara konstatera helt det här. Om vi lägger korten på bordet nu. Man rakar sig i princip överallt. Ni rakar inte på armarna, ni rakar inte på benen. Nej. Men i övrigt så rakar ni det överallt.